Vi jobbar ju med kameror i våra tjänster idag också. Kamera, ja. Ja. Så att bryter sig tjuven in i din lägenhet, ja, då knäpper den en serie bilder på den här inbrottstjuven. En gång? Ja. Ja, har du sån, har du hus här? Ja, jag har lägenhet. Har du sån hemma? Jajamensan, jajamensan. Larma på hemma nu va? Ja, jajamän. Vad svårt att komma in appen till telefonen här. Vad sa du? Kan du ladda hem appen från telefonen? Har du appen i hemma? Ja, jag kan visa dig hur det ser ut faktiskt. Så att nu ser vi då, nu är det avlarmat. Mm. Så ser jag om alla dörrar och fönster är öppna och stängda. Så nu ser jag att balkong i vardagsrummet, den är öppen. Minst, va? Ja, jajamän. Inbrott nu? Nej, nej, utan jag lämnade den öppen i morse, vad heter det, just för att det blir så varmt i min lägenhet. Ja. För du ser, jag har ju temperaturen här. Ja, så. Ja, häftigt va? Och ja, så kan jag gå in i kameran och se hur det ser ut hemma nu. Så ja, vi kan kolla i vardagsrummet. Inte någon är inte där. Då. Nej. Och här har vi också. Här är kontoret. Ja. Och så här ser det ut i mitt sovrum. Ja, så larma på nu va? Ja, jajamensan. Den larmar. Vad var det Ted? Du tänker den här? Ja. Det här är ju en komponent egentligen för att larma av och på. Uh-huh. Är jag på bild nu? Ja, vad bra bild. Vad bra, vad larma, skjuta. Vad var tre stycken, Ted? Ja, det här är ju de här som man då sätter, vad heter det, på dörrar och balkongdörrar hemma. Ja, så skjuta då. Ja, så när de där känner av vibration, då börjar larmet att skjuta på insidan. Vad var den? Hur tar han? Ja, det här är ju, vad heter det, det är som en siren fast den är inbyggd i den här komponenten i dagsläget då. Ja, så. Jajamensan. Har den kodlåst den? Ja. Är inte det bara att ta bort kodet? Ja, det är ju ingenting som är kopplat till något lås på så vis, men det är ju liksom, du låser ju om bostaden när du larmar på, om man ska förklara det på brandvarn är den. Ja. Så att börjar det brinna i lägenheten. Inbrott i Lycksele nyss? Ja, vi stoppade ett inbrott i Lycksele här för två helger sedan. Skjuren kan inte se den? Nej, den sitter ju på insidan. Insida? Mm. Pipet av fån då? Ja. Du känner folk i Lycksele? Vad sa du? Du känner folk i Lycksele? Jajamensan. Bor du i Lycksele? Ja. Du gör det? Ja. Sen har vi som ett SOS-larm om du tittar här också. Mm. Så då drar man hela vägen bort så där. Kontaktlarm skickat. Va? Mm. Så att händer det obehagligt om man är hemma, då har man också som ett kontaktlarm som en trygghet. Skjut då? Ja. Skjut. Inte garaget? Om man har larm i garaget, ja, så börjar det ju skjuta där också såklart. Va? Ja. Skjut den? Ja. Skjut mycket? Ja. Blir jag bra på bild? Jo. Vad har han all? Och inte bodde i Umeå? Ja. Bergsjordar, central här. Klockan 11.27, vi har mottagit ett kontaktlarm. Är allt okej? Okay? Allting är som det ska. Va? Det låter bra. Har du ett lösenord som bekräftar din börjet? Röstenhet. Röstenhet i den? Jag ska tacka. Hejdå. Hejdå. Var bodde han då? Ja, det där var våran larmcentral. Vad är inbrott nu va? Nej, utan nu testade vi bara här så att det fungerar bra. Men du, vad tror du det här kostar då förutom en hel förmögenhet? Säkert 20 000. Säkert 20 000? Ja. Jag är inte. Vill du veta alltså? Nej. Det kostar inte ens i närheten av 20 000. Så där ser det ut egentligen. Fan. Där har du allting vet du. 8 000? Jag tror det kostar. Ja. Ja, vad bra. Har du inte en syster? Vad sa du? Har du en syster? Om jag har en syster? Ja. Nej. Bror? Nej. Jag är faktiskt ensam jag. Ja. Larmar på här? Mm. På hela tiden? Mm. Drar mycket ström? Nej då, det är lugnt. Man brukar säga mellan 4 till 6 år i batteritid.
Va? Den? Ja. Jaha, bra där larmen. Ja. Nej, inte inne i garage. Ja, du kan ju sätta i garage om du vill också liksom. Det kan du göra. Garageporta? Ja. Skjuter då? Ja. Men gör så här, vad heter det? Vill du, vad heter det? Titta lite mer så kan man ju läsa en del på våran hemsida också. Nu ute går fina och snart äta. Jag är ja. Svult.